8 minuter i torsdag. Det var Liquid Gold, One of Us Fell in Love. Och nu? New York, New York, New York, New York, New York, New York. New York, New York. It's up to you. Åtminstone verkar New York ha fått katter på hjärnan. New York Times pocketboklista är rena Kit Kat Club med 6 kattböcker. Sen boken 101 sätt att använda en död katt hamnade där har inget varit sig likt. Boken visar bland annat hur man kan kasta pil med den stela svansen eller kan rensa stoppet i toaletten. Mannen bakom boken har givetvis hoppats på och fått prata ut. Berätta hur han egentligen älskar katter i alla tänkbara pratprogram. Till slut var trycket så hårt att det var dags för katterna att slå tillbaka med boken Kattens revansch, 101 sätt att använda en död människa. Bland annat fungerar en död människa bra som luftmadrass för en katt som vill guppa på vattnet och läsa en bok. Huvudet är ett bra klot för bavlande katter. Och tungan är en bra frimärksklistrare för brevskrivande kissemissar. Katten tycks dela mänskligheten i 2 läger. På frågan vad man älskar och hatar mest här i livet är katten den enda som toppar båda listorna. Kalifornien, som alltid är steget före med nya livsstilar, har förstås ett kattvaruhus, en kattbadort och en dating service där rätt mjuk honkatt kan söka träff med en ensam spinnande hankatt och vice versa. Plus förstås The Great Meow Contest, stora jamartävlingen. Men det senaste är att skicka sin katt på teaterskola. Alla vill att deras kisse ska bli som Morris, katternas Fred Astaire. Han kunde dansa cha-cha, jama i rätt sekund, plus slicka sig så där gott om munnen. Och han betydde miljoner för ett kattmatsmärke. När Morris dog för något år sedan kom förstås hans biografi ut. Morris, an intimate biography. Men snabbt fick någon fram en Morris 2. Han jobbar bara 20 dagar om året med reklam-tv och tjänar 50 000 kalla. New York, som enligt många är en pervers stad, har förstås ett sinnessjukhus för katter i Brooklyn. Men där hamnar även trebenta och enögda missar, plus en dvärgkatt och homosexuelle Ludvig. Enligt uppgift finns dock ännu ingen gay cat movement. Deprimerade och nervösa katter har nu flera kattpsykologer att välja mellan. De flesta jolmar precis som med människorna och vill veta hur kattmamman gav mjölk, om kattpappan försvann redan vid unga år och om kisset och bajset tömdes rätt i lådan under uppväxten. Eftersom en av kattens viktigaste funktioner är att stryka runt och höra människan prata utan att svara, finns förstås ett kattmotell där katterna är medan husse och matte är på semester. Men det viktigaste är att man kan skicka brev till sin katt som då läses upp av de anställda, eller en kassett som spelas med några små ord av kärlek om att man snart är tillbaka. Huruvida det här är för kattens eller människans bästa tvistar än de lärde. Om någon tror att jag pratar i nattmössan så kan jag meddela att jag stulit det mesta ur Time Magazine. Vi har nämligen en läcker vit katt på omslaget den här veckan. Det blir lite av en svensk tiger jämfört med alla de vanliga svarta får som Haig, Reagan, Brezhnev eller Gaddafi, som i vanliga fall pryder den tidningens omslag. Nu är inte anledningen att det finns hela 34 miljoner katter i Amerika, 50% fler än för 10 år sedan. Nej, förr var katter nämligen något främst för landsorten, plus barn och äldre in i stan. Men nu är katter med i svängen bland högutbildade, högavlönade storstadsbor. Antalet män med katt har fyrdubblats. Nu kan man ha en katt och fortfarande vara man,
sociolog väljer att uttrycka det. Och även om 80% av de 34 miljonerna är vanliga bondkatter, så är det deras knäppa storstadsliv som väckt det nya intresset. Om katten inte har nio liv så har han i alla fall fått ett nytt. Bobo Karlsson, Galaxen, New York.